Anders Malmroth på plats här i Kangsum har precis sett huvudloppet och kanske är på väg och ska lämna en rosa biljett till Wendershaus Griff precis nu. Ja, vi ska prata om det i alla fall. Han vann på 8-1. Med det blev han ju den snabbaste hästen någonsin från Italien. Så att han är otroligt bra, det vet jag om sen tidigare. Sen har ju han haft sina problem, han har ju provat Elitloppet tidigare och har varit väldigt hetsig och inte riktigt klarat av att åka upp och två hit och sånt också. Eller två hit har han ju klarat lotteria, men just upp på Solvalla. Så vi får ta ett prat om det. Han såg mycket lugnare ut idag än man brukar göra. Ceremonin runt omkring allting också har han ju inte heller gillat. Och det fungerade idag, så att vi får se. I övrigt då, om vi tittar på det loppet som vi har precis sett. Ja, det blev ju i och med att det gick så otroligt fort och var svårt för någon att ta något. Men Gomborg går ju alltid som en furie över upploppet. Hamnade ju för långt bak igen, men fortsätter ju att leverera lopp efter lopp. Emerald de Bär gjorde ett jättebra lopp också, in Marosa. Vivid Wise-Ass kanske saknade lite tryck i sig ändå, för han fick ett rätt bra lopp i rygg. Men det hände inte så mycket över upploppet där. Hockeberg är svårt och han gjorde ett okej lopp, och han fick ju gå utvändigt utan rygg i det här tempot. Så att, men det fanns några där bakom ändå att fundera över. Grand Kriterium David Tess, hur har det varit under dina år att plocka hästar just från det här loppet? Ja, men det har varit, historiskt så har jag tagit oftast de som har vunnit det här loppet, för det är ju 1609 meter och jag började 2018 och då var det Bold Eagle som bjöd in från det här loppet, och sen var det Ridley Express och Etonant och Vivid Wise-Ass i flera omgångar, så att det är ett väldigt viktigt lopp. Och så ser man ju oftast de hästarna från Frankrike också som fortsätter sin vintersäsong och går ner hit. Det är ju en ganska tydlig signal att man är gärna intresserad av att fortsätta i Skandinavien, så att det är ett viktigt lopp. Ska du gå och snacka med Alessandro nu? Nu blir det ett litet prat med flera tränare.